som idioterna. Som är där. Nej, nu är det nog dags att gå. Kan ingen stänga av kärringen? Stänga av, säger man så till en kärring? Jävla drömmel. Är det här en reservarpenna? Ja, det är värde kvar. Frans Jäger. Är det någon vi känner? Fy satan, en fjolla till. Varför blir det så här, Andersson? Warszawa? Herregud, vad gör ni i Ungern? Nej, Polen. Finns det någonting jag avskyr mer än blommiga blusar och astmatiker så är det nykterister. Finns det ingen viking vid det här bordet? Adiraja. Adiraja. Två Adiraja. Oh, vilken viking! Håll käften! Rätta takter. The rap on red. Du bilen, jag ska ha bilen. Fattar du inte det, jag ska ha bil. Helvete. Mina herrar, jag tror det är dags att vi allesammans kommer ut ur garderoben.